Sverigeloppet är en utmaning för mig där jag cyklar mellan Smygehuk och Treriksröset på tid. Tiden som jag satt då, min måltid, är 100 timmar. Och under 100 timmar, total tid, alltså 4 dygn och 4 timmar, ska jag ta mig de 210 milen mellan Sveriges sydligaste och Sveriges nordligaste punkt. Vi startade klockan 5 och Andreas var pigg och taggad och sådär. Sen så har han kört väldigt fort, ligger i 5 timmar, lite mer än 5 timmar före schemat som vi hade tänkt det, eller som han har skrivit schemat från början. Så det ser ju bra ut, så kanske han kan ta lite längre sovpauser och sånt än vad han tänkt sig också, kan ju behövas. Det har väl varit rätt molnigt, solen har kommit fram på vissa ställen. Lite stänk här och var, men har väl klarat sig från de värsta skurarna. Och vad gör du nu? Du byter cykel? Nu byter jag till linjecykeln. Jag hoppas att det onda knät ska släppa. Byter vi? Så det blir lite backar nu också här, Huskvarna och Kaxholmen och så. Så då är det lika bra en lite lättare hoj att åka på. Så det är Huskvarna. Vi bytte cykel i Huskvarna. Just för att då var den flaka biten avklarad. Och byta sittställning och få lite bättre klättringsposition. Backarna upp mot Östergötland. Får vi se om han kör på linjecykeln hela vägen till Ödeshög eller om det blir upp till Motala och sen en sväng på tempohojen igen. Det är skönt att få lite varierande slitage på rumpan också. Han klagade lite på ett knäont där. Vad gick det med det? Lite på belastning i ena knät, men jag tror det blir bättre med den ändrade sittpositionen på linjecykeln och lite sänkt tempo också. Behöver inte pressa på lika mycket nu. Får hoppas att det går över. Ska se om vi kan få igenom någon vägtablett också. Men än så länge ser det lugnt ut.